Bana 3, han gjorde 47 och 15 förra veckan och nu ska vi hjälpa han med stora applåder att nå inomhus VM-kvaltid. Nick Ekelund, Avenander och på ytterbanan ifrån spårvägen Mattias Sunneborn. Kom igen Sunne! Här kör vi blickarna åt Nick Ekelund, Avenander och Mattias Sunneborn på bana 3 och bana 4. Och det är en härlig öppning av Nick Ekelund, Avenander. Vi vet att Nick jagar ju kvaltiden för inomhus VM och det är ju 46 och 80. Det här Nick Ekelund går in och i vägen har Mattias Sunneborn. 22 och 94 för Nick Ekelund. Passering här på första 200. Och han löper på vägen på båda långsidan. Nu hjälper vi Nick Ekelund, Avenander de sista 100 metrarna här i kurvan. Vi sparar upp i klockan. Och nu hjälper vi Nick Ekelund, Avenander. Sista metrarna i loppet. Det kan bli en fantastisk tid. Klockan stannar på 47 och 21 preliminärt. Ett jättefint lopp på Nick Ekelund, Avenander.